vips så var vi framme i Davos. Och om inte jag är helt ute på cykel, så Davos, är inte det någon sån här skidparadis? Och nu när vi har åkt det här senaste passet, vad heter det, Fluela-passet, så har vi gått ner 1000 höjdmeter i princip. Bara utför hela tiden. Det är helt otroligt. Och jag tror den här sjön heter Davossé eller något sånt där. Tjena, tjena. Jag tyckte med att se det i GPSen här. Ja, inte vet jag, ja, men vi verkar ska åka in i någon jättetunnel nu. Plötsligt kom man in i världens mysigaste lilla samhälle. Jag har ställt in GPSen på vad heter, att undvika betalvägar. Och då blir det lite så här. Det finns fler som har gjort. Tjena, tjena. Jag tror att vägen gick där för. Ja, det var det. Undrar vad den här stället hette. Och titta, där odlas det druvor. Schweiziska druvor. Wow. Eller? Vad säger man? Det säger man wow. Kolla, titta så här. Coola de där trikarna. Vad coolt. Oj, vad coolt. Nej, vad säger ni? Jag är väl inte lite trötta på Schweiz. Det känns som att vi skulle behöva lite ett litet ombyte. Vi släpper Schweiz och så sen så faktiskt kan vi väl åka in till Liechtenstein. Vad tror ni? Liechtenstein. Check på det.
en selfie vid skylten. Valser. Valser åker in i. Där uppe. Kyrka och så sen någon sorts slottborgaktigt. Wow. Wow, tjena. Jag har stannat till och käkat en ypperlig Liechtensteinsk specialitet. En någon sorts hamburgare gjord i Liechtenstein då. Ja, det var bra. Och jag vågar inte säga vad hamburgare istället hette riktigt. Det håller jag för mig själv. Gyllene måsen. Men mer än så säger jag inte. Liechtenstein, vad säger man? Det är ju litet som tusan. Det är ju bara någon sån här furstendöme. Jag vet inte riktigt hur vad man räknar det till. Om det är land eller... Men det är en salig blandning mellan gamla kåkar och nya moderna. Så, ja. Liksom det trängs med rätt nya och så sen så helt plötsligt så är det några gamla kåkar och gamla kåkar. Men jag kan ju meddela att vi lämnar Liechtenstein i varje fall. Och så åker vi in i Schweiz igen. Ja. Händelser och intryck. Det är vackert. Oerhört vackert. Vi stannar för ett tåg som kommer där. Ett helt oklottrat tåg. Och så luktar det kobajs. Otroligt. Och vi blir omkörda av en vespa här också. Här kommer det. Traktorer och grejer. Vad var det där för parad med gamla traktorer? Vi började i Italien i morse vid Stelviopasset. Smög över till Schweiz i höjd med Umbrail. Sen tröttnade vi väl kanske på Schweiz efter lite bergspass, eller hur? Så då drog vi till Liechtenstein. Käkade i Liechtenstein. Fantastisk lunch. Över till Schweiz igen. Och så sen så... vad heter här åker vi nu. Här åker vi över till Österrike. Tjena. Så, där hade vi österrikisk gränspatrull med tjänstemin 3. Väl testad. Nej, det där var nog Schweiz. Ja, nåväl. Här åker vi över till från Schweiz nu då. Nu är vi inne i Österrike igen. Här rasslar det på med länder. Österreich. Ja. Tänk vad man kan göra på en dag. Italien, Schweiz, Liechtenstein, Schweiz, Österrike. Coolt. Vi börjar kunna det här då. Eller hur? Nej, vad fasen. Vi tar väl ett land till idag. Vad tror ni? Vi tar Deutschland. In till Tyskland också. Italien börjar vi. Schweiz, Liechtenstein, Schweiz, Österrike, tadang, Tyskland. Sex länder, eller ja, fem länder på en och samma dag.
10 i 4. Jag har en och en halv timme kvar till mitt hotell som jag bokat i Alen, A-A-L-E-N. Och det är bara transport nu. Rättningsgasse. Det där skulle jag sitta i Sverige också på varenda jävla bro och viadukt. Så kanske Svenne Banan lär sig att flytta på sig lite grann och när det är kö. Eller när det är stillastående någonstans. Vi åker på A7 norrgående i Tyskland. A7. Ja, det är väl någon sorts autobanaktigt, men inte fri fart här, utan det är väl 130 tror jag nu. Det roar mig inte så himla mycket att ligga i de hastigheterna. Man försöker hitta någon vettig hastighet som man inte är i vägen i högerfilen och inte behöver ligga och köra om hela jävla tiden heller. Det är väl en 110 och sånt där. 110-120 som verkar vara lite lagom det. Men fortare, det blir bara jobbigt att sitta i vindrus och... Ja, där har man. Jag har 50 minuter kvar till Alen. Var det så det hette? Mitt hotell för i natt. Som jag hittade på hotels.com. Alltså, jag gillar Tyskland. Det är rastplatser på jämna mellanrum och många av dem är så här riktigt välorganiserade med toalett och bensinmack och sånt där. Men andra är det som den där nu då som jag såg. Det är snyggt och prydligt och det är undanstädat och piff. Och piff. Piff är det. Här gillar jag. Lite så var det i Norge också när jag varit och åkt där. Jättefina rastplatser och med toaletter med jämna mellanrum och så. Det är ingenting man ser i... Det är ingenting man ser i Sverige direkt. Visst, det finns rastplatser men det är inte lika ofta eller ja, med jämna mellanrum inte. Sen de här, man må ju tycka att det är tråkigt att sitta och åka på den här A7 här då. Men alltså snacka om vilken grej att bara frakta öppet. Och kanske då helst med bil. Med klimatanläggning. Farthållare. Lätt. Lite snar. Man kan liksom radion på. Nu sitter jag med musik i öronen. Så jag går ingen nöd på det, men ändå, så fort man ska göra någonting, stoppa i sig, byta till gummi eller nu, jag snusar inte längre. Men byta snus till exempel, då måste man stanna. Men bilen är inte långt. Så då kan man mata på mil efter mil på ett helt annat sätt. Jag har ju blir det lite mer pausen. Fångar och satan så är det. Man får titta sig bak. Röda vinkeln och backspegeln några gånger. En del kommer från och inte noll vilka hastigheter alltså. Ja, efter en lång dags färd så börjar vi vara framme vid hotellet där i Alen. Ja, jag kommer inte ihåg vad det hette. Jag återkommer till det. Och sen jag startade i morse nu så
har det ju hunnit bli några kilometer. 55 mil har jag blivit idag, plus en jäkla massa bergspass. Så jag är rätt nöjd nu. Nu ska det bli riktigt, riktigt skönt att checka in, duscha och ja, kanske till och med ta en liten öl. Jag är framme, säger GPSen. Meine Damen und Herren, ich gehe, jag ger er, ja, hotell plus, H plus, något sånt där, och en room tour, toalett, måste kolla, nej, jo lite, nej inte så fyrkantig som i Italien, någon sorts dusch, badkar. Den lägsta vattendjupet jag har skådat. Ja. Kan du av? Skrivbordsplats. Här händer magin ikväll. Med me, myself and I. Och här kan jag hoppa ut sen också. Det var inte mycket till utsikt, men det var billigt. 800 spänn tror jag det var. Ja, det var det. Nu blir det dusch och svida om lite grann. Och i duschen får ni inte vara med. Så är det. Tjena!